Och här har vi bara tre. Ja, vi kör. Står någonting här då? Nej, inte direkt. Hoppa på kaktusar! Hur fan är det meningen att man ska kunna hoppa på kaktusar eller? Det verkar David vet. Reminder, sprint jump is not allowed in this challenge. Multiplayer not recommended in this challenge. Aj. Aj. Var det någon som låste upp den där? Nej. Man! Men jag skulle bara göra så, ta ett lugnt lille grabb. Nej, för jag trodde att du skulle springa ut i mig. Men du är tvungen att hoppa ner jag här eller? Åh, oh, jag hatar att jag kan slå dig. Jag hade slått ner dig så jag skriker om det. Aj. Någon hur fan kom du dit bort, Sebbe? Sebbe, du ska låsa upp dörrar, vet du. Nej, det går inte att hoppa till den här stegen. Vilken steg är nästa då? Sebbe! Yes! Så bara jag klarar. Vad förstörde han eller? Han satte... Han förstörde dörren där. Jag såg att han höll på med pickaxen. Jag kommer inte över de jävla kaktusarna. Kom hit och jag låser upp checkpointen. Yay. Alltså, vad fan. Kan, måste man ha på de jävla kaktusarna eller? Kan man sprinta där? Men jävla kaktusar! Ah! Den puttar ner mig typ. Alltså det går inte att hoppa till den ens. Man måste bara hoppa i rätt läge så man inte typ skadas. I luften. Ja. Men, så gick jag tillbaka. Yes. Den här är bra gjord i alla fall. Jo du. Oh. Tror inte jag ramlar ner vid dörren, eller? LOL! LOL! Hup! Hup! Oh my god! Åh! Oh. Ah, men så blir jag skadad i luften. Aj. Alltså, jag har inte ens kommit till stegarna. Helvete vad det tar på Diamond Armor till och med. Oh shit. Man, nej, nu väntar jag på dig då för nu är det yes. Ja. Nu ska jag ännu högre upp. Aj, jävla kaktus. Okej, jag kommer faila. Ja. Oh my. Oh man, helvete. Jaha, nu låg Affe ut. Oh, man kan inte in där till. Man kommer igen då. Oh, jag håller på att försöka hoppa in här. Damn it. Jo, jag kom.
jävlar! Man äter mer kaktusar. Men vad fan. Kan man sprinta här? Jo. Yes. Det gjorde jag ändå, men ändå. Alltså jävla kaktusar! Men vad? Jag hatar den här banan, jag hatar den här banan. Ja, varför får jag alltid autowalk? Na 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 na. Så hyker du dig. Man skadar sig två gånger sen hoppar man, skadar sig två gånger sen hoppar man. Kan vi inte köpa hard mot död bara? Drunts. Nej, ska vi cheata det? Nej. Hur lång är den eller? Vart ska... man ska tillbaka hit. Du, jag ska testa en sak. Jag klarar det! Ja, du cheater inte. Nej. Jag byggde mig bara upp med en kaktus. Det går att klara det, men då. Det, men man skulle gå så jädra långt också. Det lär ta år för oss att klara. Vart ska, man ska dit bort. Alltså, vilken jävla idé. Kaktusar liksom. Ja, tänk alltså att du prövar det själv, det är lång tid borde inte retat. Men man vet ju att det går. Eftersom det är så långt emellan. Jag hörde att någon plockade bort... Jocke! Jävla cheater! Mino Gosta Kaktosa. Kom ner ifrån... Men jävla cheater. Throw away the cactus if you picked it up. How do you get up the cactus? Hur kommer jag upp? Är han telepatisk? Ja, oh, här, den här sidan. Säg det då. Nej. Var fan ska man där borta? Ingen aning. Går du hoppa på kanten och sådär? Det var den mest sjukaste mappen jag någonsin har kört. Ja, det går att hoppa på kanten och... nu då? Här är bara vi skadas. Yay! Pff, öppna för mig. Oh, jag tror vi ska den vägen. Vad du sneak around the... Är de helt... Är han helt... Men vart ska vi? Ah, jag vet vart vi ska. Fel checkpoint. Men alltså, tar du ur den? Det var ju bra ju. Det är inte stämning. Det är fasen ingen stämning. Vi ska upp den här kaktusen sen. Oj, sprang till ett val. Say what? What? Tack. Alltså du... Nej. Men det går ju inte att hoppa på den förbannade kaktusarna. Sen är kan man gå på kanten på kaktusar. Det är första gången man verkligen behöver diamond armor. Nej, för att köra på peaceful så man behöver inte det. Men annars skulle vi dött om man står och tänker bara, vart ska man? Ja, vart ska jag? Jag var
Oj. Skit. Skit upp. Vart ska man? Man ska upp till där. Skit bort. Här. Ger en fin väg till mig. Och kaktus. Mm, typ. Det var inget. This is the last stage for this challenge. Good luck. Åh, du får det då. Du kan få den också. Ja, men jag försökte springa bara hoppa, men det gick inte så bra. Ja, men den här är ju sepilång ju. Jag gillar inte den här. God damn it. Måste man upp där? Man satt och närmare. Diamond! Blablabla. Ja, börjar vi om. Ja, men det var allt. Det var bara något. Här då. Här då.